morgon, hör fåglar sjunga glatt. God morgon i kväll. God morgon, kom du en sent i natt. God morgon, förlåt att vi stör. Innan vi går ut i dagens jobb och spring och skubb, sjunger vi en liten sång i våran frukostklubb. God morgon, eten ska bära fram en hälsning. God morgon till dig. Ja, god morgon. Välkommen till en ny frukost. Och jag tänkte väl fortsätta med det jag tog upp igår om massakern i Moskva. Igår så spelade jag ju upp en intervju med Colonel Douglas McGregor som antydde att det var CIA och MI6, de engelska och amerikanska underrättelsetjänsterna som i samarbete med Ukraina låg bakom den här massakern. Och jag tänker spela upp en video som börjar med Scott Ritter, och han är ju inne precis på samma tema han då, om att det är CIA och MI6 ihop med Ukraina som har satt igång det här eländet. Men först ska jag läsa en artikel ifrån Samnytt som har med det här att göra. Och det är att FSB-chef skyller Moskva-terror på USA, Storbritannien och Ukraina. Chefen för den ryska säkerhetstjänsten FSB, Alexander Bortnikov, lägger skulden för förra veckans blodiga terrormassaker mot Krokers konserthus i Moskva på USA, Storbritannien och Ukraina. Det rapporterar ryska medier. Samtidigt sparkar Ukrainas president Zelensky sin säkerhets- och försvarsrådgivare. Bortnikov menar att Ukraina förväntas utföra sabotage och terrordåd bakom fiendens linjer för att bevisa sin förmåga inför USA och Storbritannien. Att Ukraina ligger bakom förra veckans terrormassaker är en uppfattning som i Ryssland delas av Nikolaj Patrushev, tidigare FSB-chef och nu sekreterare för Rysslands säkerhetsråd. Det rapporterar RIA. Självklart Ukraina, säger Patrushev under tisdagen när han får frågan om han tror att Ukraina eller Islamiska staten ligger bakom. IS har tidigare tagit på sig ansvaret för terrordådet. Zelensky sparkar topprådgivare. Samtidigt under tisdagen meddelar Ukrainas president Zelensky att han sparkar sin nationella säkerhets- och försvarsrådgivare Oleksiy Danilov. Det kungörs på presidentens officiella hemsida. Danilov ersätts av Oleksandr Lytnynenko som fram till dagens rockad var generaldirektör för den ukrainska utrikesunderrättelsetjänsten SZRU. Händelsen kan vid den första anblick framstå som icke-relaterad till terrordådet. Men förra veckan spred ryska tv-kanalen NTV påståenden om att Danilov uttryckt stöd för blodbadet i Moskva. Är det roligt i Moskva idag? Jag tycker det är jätteroligt. Jag skulle vilja att vi oftare ordnade sådana roliga saker åt dem, påstås han säga i en video. Reportrar på BBC, en tv-kanal ägd av brittiska staten som i sin tur är mycket nära allierad med den ukrainska regimen, avfärdar emellertid videon som så kallad deepfake. Nu får Danilov alltså sparken efter nästan 4,5 år på posten. Den 61-årige toppbyråkraten som inte tycks få något nytt uppdrag av Zelensky har gjort sig känd för sina många hånfulla utspel mot Ryssland. I samband med det ukrainska attentatet eller terrordådet mot Krimbron i oktober 2022, vilket dödade 5 civila, skrev han
grattis på födelsedagen, herr president, på X när Putin firade sin födelsedag dagen innan. Men det är inte bara Ryssland som varit måltavla för Danilovs hånfullheter. Förra veckan var det Kinas särskilda sändebud för euroasiatiska frågor, Li Hui, som hamnade i skottgluggen genom att i direktsänd tv anspela på likheterna mellan namnet Hui och det ukrainska ordet för kuk. Gjorde sig topprådgivaren lustig över den kinesiska toppdiplomatens namn. I ett inlägg på Facebook uttrycker Oleksiy Danilov nu tacksamhet över att ha fått möjligheten att tjäna mitt land och mitt folk i freds- och krigstid. Det ryska monstret kommer utrotas. Den bizarra varelsen kommer kollapsa och gå under i historiens mörker. Och detta kommer utföras av en ukrainsk krigare som har vår historia, vårt öde och vårt uppdrag att vara ett svärd i mörkret, en väktare på muren, en sköld som vakar över kungadömets folk, skriver den avgående säkerhets- och försvarsrådgivaren i sitt inlägg. Ja, en riktig galning med andra ord. Nu ska vi se. Jag ska lägga upp, ja, Ingvar var som vanligt eller som ofta först på plan. Hej Ingvar. Och Anders kom in tidigt här också. Och Anders skriver, kaptenen på båten som körde in i bron i USA var ju från Ukraina. De fick väl inga pengar av Biden så bron rök. Ja, man kan ju undra. Och Mogge här, Moggelito, så är det CIA och MI6 som låg bakom skotten i Ådalen också. Som var 1931 och då fanns ju inte ens CIA 1931, så det där får du nog plugga på lite extra, Mogge. Och Git kommer och säger hej också. Nu ska jag spela upp den här videon som börjar med först med Scott Ritter och sen är det en annan röst som tar över. Jag gör ett break mitt i för att se om ni har några kommentarer att komma med. Men nu kör jag igång den här, den håller väl på tror jag i ungefär 10 minuter. CIA has been working with Ukrainian intelligence services for years now. The New York Times ran a recent article where they talk about since 2014 that the CIA has been working with with Ukrainian intelligence to establish up to 12 bases along the Ukrainian-Russian border for the purpose of carrying out espionage, sabotage, and other direct action inside Russian territory. This is what the CIA does for a living. They have trained the Ukrainians in this art. One of the Ukrainians trained in this arcane art is Budanov, the current head of Ukrainian military intelligence. I think we have to wait till the final conclusion is, but right now, all fingers point towards Ukraine and through Ukraine to the CIA. Welcome to this comprehensive coverage on the aftermath of the Moscow massacre, where we, along with military analyst Scott Ritter, unravel the complexities of this tragedy. Today, we're not just recounting events, we're digging deep into the heart of a narrative that shook the world. This isn't merely a story about an attack. It's a saga of calculated terror, geopolitical intrigue, and unexpected revelations. Our journey into this heart-wrenching episode begins with a meticulous look at the attack's genesis. On that fateful day, the clock ticked towards 8 p.m., a time chosen for maximum impact, as the bustling city of Moscow was gripped by terror. This orchestrated act of violence claimed 192 innocent lives, with over 120 critically injured, and led to a nationwide manhunt that culminated in a rapid and strategic apprehension of the suspects. As we delve deeper into this catastrophic event, we'll reveal how a carefully executed operation led to the swift capture of the culprits. Each clue brings us closer to understanding the motives and the masterminds behind the Moscow massacre. In a remarkable demonstration of efficiency and coordination, Russian security forces, alongside specialized units, executed a well-planned operation that culminated in the swift apprehension of the key suspects
suspects behind the Moscow massacre. This operation, a testament to strategic precision, involved over 200 personnel, meticulously navigating the urban labyrinth of Moscow's northwest. Within just 6 hours of the tragedy, the first suspect was in custody, marking the beginning of a relentless pursuit. As the operation intensified, the net around the perpetrators tightened. Utilizing cutting-edge surveillance technology and ground intelligence, the forces tracked down and apprehended a total of 11 suspects, 6 directly involved in the attack and 5 indirectly. This included a high-speed chase over 370 kilometers towards the northwest, culminating in a dramatic interception just 70 kilometers from the border. In these critical moments, security forces displayed exemplary skill, neutralizing the threat with minimal collateral damage. With these arrests, a significant chapter in this harrowing saga comes to a close, and a new one begins in the halls of justice. As we turn our attention to the subsequent legal proceedings, the weight of evidence and the pursuit of truth take center stage. Let's transition to the gripping details of the trial that ensued, a pivotal moment in Russia's fight against terrorism. The trial, a beacon of Russia's commitment to justice, began amidst a climate of heightened anticipation. Held in a high-security courtroom, this legal proceeding was more than just a trial. It was a narrative unfolding, piecing together the puzzle of the Moscow massacre. Each of the 11 apprehended suspects faced charges, their testimonies and evidence painting a harrowing picture of the events leading up to the attack. Over the course of several weeks, the courtroom became the stage for a dramatic revelation of facts. Detailed testimonies from forensic experts outlined the precision planning of the attack, evidencing meticulous coordination and training. The suspects, through grueling cross-examinations, revealed the existence of a wider network, suggesting international ties and covert support. These testimonies brought to light intricate details, including the specific roles each suspect played, the weapons used, and the calculated timing of the attack. With each day of the trial, the layers of this complex plot were meticulously peeled back, uncovering a web of deceit and manipulation that extended far beyond Moscow's borders. As this high-stakes legal drama reached its crescendo, the revelations brought forth led to a broader understanding of the geopolitical machinations at play. Let's now turn our focus to the emerging patterns and reactions that this trial has brought to the forefront, revealing a global chess game with Moscow as the pivotal battleground. As we navigate through the aftermath of the Moscow tragedy, the emerging narratives and reactions paint a complex geopolitical picture. Not only did the tragedy shock the world, but it also stirred a cauldron of geopolitical speculations and accusations. Military analyst Scott Ritter points to evidence suggesting Western and Ukrainian roles in this tragic event, a perspective that resonates with several international observers. The trial's conclusion has not only revealed the depth of the conspiracy but also brought to light the evasion tactics of certain global powers. Western media and leadership seem to skirt around the substantial evidence of Ukrainian involvement, rapidly deflecting blame and denying connections. This evasion is not lost on the keen observer. The initial ISIS narrative, once prevalent, crumbles under the weight of new evidence, pointing towards more calculated, state-level involvement. Amid these revelations, there's a growing acknowledgement of the sophisticated nature of the attack. The trial disclosed that over 20 highly trained operatives, allegedly linked to state-sponsored entities, executed the massacre with military precision. These operatives maneuvered through the city, avoiding detection until their timely capture by Russian forces. This level of sophistication in planning and execution raises serious questions about the real puppeteers behind the scenes. Russia's response to these developments is telling. In a series of public addresses, Russian leaders, including President Putin, emphasized the nation's resilience and determination to seek justice. Their statements, laced with both resolve and a call for global cooperation against terrorism, signify a pivotal moment in Russia's foreign policy and its role on the world stage. This evolution of the narrative around the Moscow massacre is more than just a national tragedy for Russia. It's a global eye-opener. It questions the narratives we are presented with, challenges the status quo of international relations, and calls for a reassessment of alliances and enmities. As we continue to unearth more in this saga, stay with us for in-depth analysis and updates on how this story is reshaping the world order. In a formidable response to the unfolding events,
Russia reportedly mobilized its formidable Zircon-Kinzhal hypersonic complex. This strategic decision, laden with significance, was a clear demonstration of Russia's military capabilities. Precision-targeted strikes were launched against key locations in Ukraine, including the obliteration of the GUR and SBU headquarters, along with the decimation of civil defense infrastructure. Notably, this operation also neutralized 2 Patriot missile systems, inflicting substantial damage. The accuracy and efficacy of these strikes were staggering. According to reports, the operation resulted in immense material losses, but remarkably, civilian casualties were nearly non-existent. This precision was not just a display of military prowess but a calculated move in the grand geopolitical chess game. The obliteration of key Ukrainian defense infrastructures sent a resounding message to the world. Russia's capacity to execute highly targeted and effective operations without widespread collateral damage. As we reflect on this dramatic turn of events, it compels us to consider the future trajectory of this conflict. This act of retaliation, while a powerful statement, opens up numerous questions about the long-term implications for regional and global stability. What lies ahead in this increasingly complex international landscape? Join us as we explore the broader implications and potential outcomes of this pivotal moment. Scott Ritter, along with other experts, has often highlighted the turbulent history of Western and Ukrainian involvement in conflicts affecting Russia and its newly integrated territories. For years, the launch of rockets and artillery into densely populated civilian areas along the Russia border has been a grim reality. These actions, far removed from targeting military objectives, have wrought devastation on innocent lives and infrastructure. Recent data paints a bleak picture: hundreds of civilian casualties, extensive property damage, and an unending cycle of fear among those living near the border. These actions, often overlooked in mainstream narratives, have fueled a deep-seated resentment and a call for justice and protection among the Russian populace. In the wake of the Moscow incident, these sentiments have only intensified. In response to these ongoing aggressions, Russian President Vladimir Putin and other top Russian officials have condemned these actions, vowing to protect their citizens and territories. Their statements, often laced with a tone of resolve and determination, reflect the gravity of the situation and the urgency of addressing these long-standing issues. Putin's speech following the Moscow incident was particularly poignant, emphasizing the need for security and stability in the face of external threats. The enduring conflict along Russia's borders, compounded by the recent Moscow massacre, raises critical questions about the role of international actors in regional stability. As we delve deeper into the geopolitical dynamics at play, the need for a nuanced understanding of these complex issues becomes ever more apparent. Join us as we continue to explore the intricate web of international relations and the path forward in this volatile landscape. As the world grapples with the aftermath of Moscow's tragedy and Russia's subsequent response, we turn our focus to the words of President Putin and other top Russian officials. Their statements, laden with resolve and foresight, have echoed across the international landscape. Scott Ritter, lending his analytical acumen, points out the strategic depth of Russia's actions, suggesting a recalibration of global power dynamics. He emphasizes the significance of Russia's precision strikes and the message it sends to the world stage. In a series of addresses, Putin and his aides have outlined Russia's stance, framing their military response as a necessary measure for national security and global stability. Their rhetoric, marked by a mix of defiance and diplomatic outreach, hints at a complex strategy, extending beyond immediate retaliation. The numbers speak volumes. With over 90% of the targets hit with pinpoint accuracy, Russia showcases not only its military might but also its restraint in avoiding civilian casualties. As this chapter in history continues to unfold, with its myriad complexities and far-reaching implications, we remain committed to bringing you the most comprehensive coverage. The road ahead is shrouded in ambiguity, with each development reshaping the geopolitical landscape. Stay tuned to our channel for in-depth analysis and updates on this evolving story, as we navigate through these turbulent times together. Thanks for watching. Ja, jag visste inte att de redan hade haft rättegång mot de här terroristerna, men så såg det ju ut som i början här på videon, men det var ju väldigt snabbt jobbat.
Ska vi se vad ni la upp för kommentarer här, Anders. Och vill man lära sig ännu mer om CIA och MI6 aktiviteter med terrorgrupper, så följ Syriana Analysis på YouTube. Och sen kommer en kommentar här från Moggelito som inte verkar vara så inne på konspirationsteorier utan mera litar på de officiella versionerna på SVT och på Aftonbladet. Och Anders säger, hur kommer det sig att jag inte kan se Mogges inlägg i chatten om Ådalen? Jag vet inte. Nu kanske du ser det när jag lägger upp det så här på sändningen. Och Inga-Lill, god morgon på dig. Och Inga-Lill säger god morgon till er allihopa. Ja, jag hade väl lite mera småklipp här som jag tänkte spela upp. Ett är om ifrån Epoch Times som drar likheterna mellan vad som händer idag och vad som hände på 30-talet i Tyskland. Och det är en uppmaning till alla kristna att ta ställning och kämpa emot den här nya världsordningen. Här kommer den korta videon. Were trying to take over in the early 30s. Most Germans in the churches had no idea where it was going. That was the time when they had the ability actually to do something. If they didn't do something in that short window, by the time they recognized that these evils aren't going away, it was too late. That's basically where we are in America today. They don't realize that in the churches specifically, God has given them the job, the assignment to stand against evil. Here's the issue. They are not involved politically and otherwise. You have to get involved. So churches that are essentially saying, well, we're just doing church. We're playing church, really, is what they're doing. They're not being the church. They're doing exactly what most German churches did. They're saying, this is not our battle. We're going to carve out a neutral role, not knowing that there is no neutral path, there's no neutral place. If you are not in the battle against the wokeism, the madness, the authoritarianism that is coming from our own government, from the deep state, you are going along with evil. Ja, så är det. Om vi tyst bara låter galenskaperna fortsätta så är vi ju delaktiga och har skuld. Vi måste liksom motarbeta det här. Jag tänkte visa ett exempel på hur galen världen har blivit. Och det är ett inslag härifrån Tommy Robinsons kanal som visar vem det är som ska representera Irland i Eurovisionslagen. Och det här är ju verkligen en symbol för västvärlden idag. Det här är då någon form av, jag vet inte vad, icke-binär person som kallar sig för dig, som har pronomen they och them, alltså inte han eller hon, och har tydligen rötter har rötter en svensk bakgrund också, men hon då ska representera, jag tror det är Irland då, men titta bara på det här. I'm Thug and I am this year's representative for Ireland in the Eurovision. 3 things you should know about me are, I'm a non-binary person, so my pronouns are they, them. I practice witchcraft and I am half Swedish. My family are from Bromma in Stockholm. Ja, hon eller han höll ju på med witchcraft som är alltså satanism eller häxkraft också. Så att det är också typiskt med dagens kultur. Nu ska vi se.
Anders undrar om Mogge hade blockerat honom. Nej Anders, det har jag inte. Det kanske är MI6 eller CIA. Och okej, nu ser jag dig, eller rättare sagt, nu dök du upp. Ja, nu ska jag ta något ifrån SVT:s nyheter, och det är ju om en familj som ska få böta för att de åkte till Thailand och satte barnet i en thailändsk skola, och det var inte tillåtet tydligen. Här kommer den. Kristina, Ivar och hennes familj åkte till Thailand och hotades med böter för att de riskerade att bryta mot skolplikten. Det är upprörande. Familjen brukar vara där på vintern men fick åka hem tidigare i år eftersom Solna stad inte godkände skolan i Thailand som ett alternativ. Skolan har max 12 elever per klass så att barnen får en annan uppmärksamhet och ett helt annat stöd. En möjlighet är att vi flyttar ifrån Solna för att kunna åka och leva så som vi har gjort tidigare år. Är det inte viktigt att man ändå följer och respekterar skolplikten i Sverige? Det beror ju på vilket sätt man väljer att tolka lagen. I så fall borde ju alla kommuner tolka det på samma sätt. Enligt Fredrik Nordvall från Solna kommun har de blivit hårdare med att bevilja ledigheter. En trend som man menar gäller alla kommuner i Sverige. Hälften av alla dagar är inte skoldagar på ett år. Så det är väldigt viktigt att ta vara på de få skoldagar vi faktiskt har för att eleverna ska få en bra utbildning. Självklart kan jag hjälpa dig att svara på dessa frågor. Ja, det var väl att den där skolan i Thailand inte var tillräckligt kulturmarxistisk då, så att svenska staten, de vill ju, eller sossarna här, de vill ju att barnen ska ju bli indoktrinerade kommunister när de har lämnat skolan, så att då låta ett barn få en annan undervisning som inte är indoktrinering i Thailand, det var inte alls populärt, utan nu ska de få böta, tycker de. Ja, Anders, skolan är bättre i Asien. Det tror jag också. Det var väl allt vad jag hade att spela upp här på morgonen, så att jag hoppas att vi träffas senare i eftermiddag med kvällens galenskap. Och med de orden så tänkte jag spela, ja, vi har inte hållit på så länge, så jag tar Du gamla du fria med Ida Linnea med sin nyckelharpa. Ha det bra allihopa, så hörs vi. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord, du tysta, du glädjerika sköna. Jag hälsar dig, värnaste land upp på jord. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Jag vill dö i Norden.
jag vill